Så andra delen av kursen kommer handla om objektorienterad programmering, precis som kursen heter. Men alltså den första delen av kursen var det väl mer eller mindre repetition av sånt som ni borde ha kunnat redan, höll jag på att säga, från JavaScript-kursen. Okej, det här borde ni också kunna från JavaScript-kursen. Klasser vet ni vad det är. Objekt vet ni vad det är. Okej, då går vi hem. Nej, det finns lite mer att veta runt omkring de här begreppen och hur saker och ting fungerar i C-sharp om man jämför med hur saker och ting fungerar i JavaScript. Så det är lite annorlunda. Minst sagt, kanske. Men bara för att vi ska vara med på banan här nu då, så tar jag konceptet från scratch. Men jag kommer köra rätt så högt tempo. Så får vi se om jag kan hinna köra det som i princip är 3 föreläsningar på 2x45 minuter. Jag vet inte riktigt om jag orkar med det och jag vet inte om ni orkar med det. Men jag behöver inte ägna så mycket tid förhoppningsvis runt omkring koncepten. Va? Det är det, annars när man introducerar de här prylarna så pratar man rätt mycket runt omkring det här innan man går över på syntaxdelen. Va? Men jag hoppas att ni liksom kan de här delarna i de stora penseldragen åtminstone. Va? Så därför kommer jag inte lägga så väldigt mycket tid på det här. Men lite vill jag göra i alla fall så att vi alla pratar samma språk. Så troligtvis kommer det väl att bli så här att det blir 4 presentationer med massa kodexempel eller lite kodande emellanåt. Det är väl det som kanske händer här under dagen då. Och allt då för att ni ska vara förberedda inför de övningsuppgifter som redan ligger ute och de som kommer att publiceras ytterligare. Den här delen har jag valt att lägga 5 veckor på. Det är en viktig del det här. Så det är om ytterligare 5 veckor så har vi nästa examinationsuppgift. Va? Så det brinner inte i knutarna med att göra examinationsuppgiften. Det är rätt svårt att göra för jag har inte lagt ut den än. Räknar med att göra det om ytterligare 14 dagar ungefär. Så det är ingen idé att jag lägger ut den tidigare innan vi kan grunderna runt kring det här. Så jag vill att ni ska tvingas jobba med övningsuppgifter innan ni ger på examinationsuppgiften. Men då kommer ni hur som helst då ha 3 kalenderveckor på er och göra den här uppgiften. Eller 2,5 eller hur lång tid det nu blir. Så jag tycker väl att det ska vara rätt så gott om tid att fixa det här, va? Vi sparkar väl igång här. Och värre än så här är det inte. Vilka typer av objekt har vi egentligen? Det där kan ni fundera på. Kan man dela in det här på något sätt? Kan vi gruppera dem på något sätt? Kan vi klassifiera dem på något sätt? Så titta på det där i några sekunder till så ska vi titta på vad vi kan ha för några olika grupper här kanske. Okej, kan jag få några förslag nu då? För någon har fått några sekunder på er. Verktyg, okej, okay. Fler. Former, okej, okay. Fler. Fordon. Och där har vi då, grupperade så som ni sa, va? Och här har vi då etiketterna på dem också, okej. Okay. Jag kommer inte ihåg former, va? Figur kallar jag det i det här fallet, va? Men alltså, vi kan ju titta alltså på olika former av objekt och välja, alltså verkliga objekt så att säga, och välja och gruppera dem på lite olika sätt bara för att vi ska kunna på ett enkelt sätt beskriva dem. För jag menar, tanken är ju att vi ska på något sätt kunna titta på verkligheten och i vissa sammanhang i alla fall och efterlikna det i ett datorprogram. Jag menar, okej, det är inget roligt att göra en bil, va? Den består av rätt så många olika delar. Så fordonen faller bort och likadant verktyg. Men vi ska titta lite närmare på figurerna här då. För de är rätt så enkla att beskriva, va? Egentligen. För vi måste på något sätt kunna beskriva de här olika objekten, va? Och för att göra det ytterligare enklare för oss så kan vi också dela in den här gruppen med figurer i några
kanske vissa avseenden mindre bra valda namn, men nu väl har vi de här i alla fall, rektangel, triangel och cirkel. Det skulle varit mycket mer generellt att kalla den ellips istället, men okej, nu fick det bli cirkel där. Och sen så plockar vi väl kanske rektangeln, för den är så enkel att beskriva. Så den tittar vi lite närmare på. Alltså, och det man funderar på när vi tar ett objekt då, det är alltså, vad är det för något som utmärker en rektangel egentligen? Om man nu ska beskriva det här för någon. Okej, ja, den har väl en bredd i alla fall, och den kanske har en, eller kanske den har en höjd. Och sen så har den väl en färg också, om det nu är som så, va? Och där har vi det som man kallar då attribut. När vi pratar om objekten på den här nivån, på den här övergripande nivån, så använder man ordet attribut för att diskutera runt omkring det här. Och det vi kommer att beröra lite här, det är UML-ska. Alltså UML, va? Klassdiagram. Jag vet inte hur mycket UML som ni har varit i kontakt med tidigare. Ja, ni har sett kanske någonting i alla fall. Ni vet att det finns tre bokstäver, U, M och L, som man kan sätta ihop till UML. Ja. Men okej, det är det här som vi kan bestämma då, som utmärker en rektangel. Men det är ju inte bara att den har attribut också. Den kan ju göra saker och ting också, va? Och det där med att den kan göra saker och ting, det innebär i alla fall i det här fallet att den kan ändra på de attributens värden som finns, va? Så när vi ska beskriva ett objekt, okej, då jobbar vi med vad den har för några egenskaper eller vad den har för attribut. Och vad är det för någonting som rektangeln kan göra då? Det kallar man då operationer. Och i det här fallet så opererar de ju på de här kännetecknen, de här attributen som finns. Så jag menar, har vi då bredd, höjd och färg, då kanske vi kan säga så att en rektangel kan ändra bredden, den kan ändra höjden, den kan ändra färgen, va? HTML-presentationen kapas i Adobe Connect. Kan jag inte göra någonting åt just nu. Men jag menar, så när man ska ta och beskriva en klass då, egentligen i ett UML-diagram, så gör vi det på det här viset. Egentligen en kolumn i en tabell med tre rader i. Där den första raden innehåller klassens namn. Den andra raden innehåller attributen och den tredje raden innehåller operationerna, va? Och okej, nu har jag använt mig av svenska här, men hade jag skrivit det här på engelska, då hade jag kunnat ge den här bilden till vilken skolad programmerare som helst i världen, och personen i fråga hade kunnat skapa en klass i det språket som personen sitter och jobbar i, under förutsättning att det går såklart att skapa klasser i språket man sitter i. För det här, det är liksom, det fattar folk som är skolare, programmerare det här. Så det här är ett sätt att prata sinsemellan då. Och definiera saker och ting och tala om, alltså, okej, vi har en klass som heter rektangeln, har tre stycken attribut, och så finns det då några operationer på de här attributen också. Så är det som så att man kan läsa UML-diagram då, klassdiagram. Okej, då kan man börja utbyta information med andra och förstå kod som andra har skrivit dessutom också. Det här är ingenting som vi tar upp egentligen i den här kursen huvudtaget, för det här handlar om objektorienterad analys, det som vi gjorde här med fordon och allt möjligt sånt här. Och sen så när vi tittade närmare på rektangeln, så skulle vi göra en design av den, va? Då är vi inne på objektorienterad analys och design ihop, va? Utan det som vi ska syssla med i den här kursen, det är POOP. Objektorienterad programmering. Så det som vi behöver kunna runt omkring klassdiagrammen här egentligen, det är att kunna tolka dem så att vi kan implementera klasserna på korrekt sätt i C#. Det är det handlar om här. Sen kommer ni läsa kurser längre fram då i utbildningen, där ni kommer att lära er de övriga sakerna. Men vi gör det lite bakvänt, vi programmerar först.
innan vi analyserar och gör någon form av design. Men alltså ett klassdiagram, det beskriver helt enkelt klassens namn, dess attribut och operationer. That's it. Konstigare än så är det inte. Sen kan man ju göra det lite mer komplext än att bara ha en enda klass, såklart. Man kan ju ha ett gäng, typ flera hundra om det är så, med relationer emellan. Eller som i .NET-ramverket, där vi kan ha 50 000 typer som på något sätt samverkar för att lösa olika saker och ting. Okej, nu har vi tagit ett rätt så stort kliv här och jag ska ta och visa det här sen i Visual Studio. Nu har vi tagit ett stort kliv ifrån vårt UML-diagram som var rätt så allmänt och generellt till en klassdeklaration i C-sharp av den här rektangeln. Men då kommer det ju såklart se lite annorlunda ut. I Visual Studio så ser klassdiagrammen ut så här och det är inte strikt UML utan det här är Microsofts variant på det, eller Visual Studios variant på det hela. Hur man kan göra så på ting här i. Vill man göra det enligt UML här då får man gå in på Architecture istället här. New UML och Layer Diagram får man ta och välja då. Det kan man inte göra någon reverse engineering på. Alltså man kan inte ta en klass. Jag har inte hittat något sätt att göra det på. Man kan inte ta en klass och generera ett UML-diagram från. Det kan man göra med den här socket-typen. Men det är inte den typen av diagram som jag har skapat här utan det som jag har valt här. Det är så mycket som View class diagram som jag har gjort för att skapa det här, va? Men det fungerar ungefär på samma sätt. Alltså, men ni hittar inte här några operationer. Ni hittar inte här några attribut. För det heter inte så när vi kommer hit nu. Nu benämner vi saker och ting efter vad som är lite språkberoende här. Så de här attributen, det är fält. Ihop egentligen med properties också då. Och sen så har vi då inte operationer utan metoder, va? Och den här ger mig all information som jag behöver för att kunna skriva en klass i C-sharp som heter Rectangle. För den talar om för mig här, okej, vi har ett gäng fält, två stycken, height och width, som är av datatypen int, va? Ni ser att en liten blå box framför sig är ett hänglås som hänger lite, en svart plupp, men det är ett hänglås. Det betyder att den här är privat. Så då vet jag att okej, det här är ett fält som är av typen int som ska heta då height och så ser ni att det är ett litet understreck allra först. På namnen, så brukar jag och många andra som kodar i C-sharp namnge fält. Det är för att man på ett enkelt sätt ska kunna särskilja fält ifrån lokala variabler. Sitter ni och kodar i JavaScript i en prototyp och ni har en lokal variabel som heter height till exempel och sen så har ni en height som är knuten till objektet. Hur separerar ni dem åt då? This skriver ni, va? Precis, det kan man göra här i också. Och i C-sharp är det inte farligt att använda this. Det fungerar i alla fall där det ska fungera. Men är det som så att man vill slippa skriva this.height till exempel, okay, då kan man bara skriva _height. Det är därför som jag har det här, så jag ska slippa skriva this. Ingenting annat, men det är en kodstandard eller en kodstil som många använder sig av. Hur ni gör bryr jag mig inte om, bara ni är konsekventa.
Properties, den benämningen känner ni igen från JavaScript, va? Här har den en liten annan innebörd egentligen. Men det finns exakt samma sak i JavaScript också. Jag kommer inte ihåg vad det heter bara. Johan, kommer du... Ja, properties i C-sharp om jag vill göra det i JavaScript. Jag kommer inte ihåg vad det heter. Här är det getter och setter. Jag vet inte om det finns något annat. Ja, define properties. Ja. Sen har vi här två stycken metoder. Den ena är lite speciellare än den andra. Ni ser att den heter rectangle. Det är exakt samma namn som på klassen, va? Här har vi konstruktorfunktionen då. I JavaScript. Den här heter barnkonstruktor. Det är alltid så att den heter exakt samma sak som klassen. Och det är alltid som så att den inte har något returvärde. Det är inte void ens eller någonting sånt där, utan man bara skriver klassens namn helt enkelt som konstruktorn. Och sen så har vi en metod som heter toString. Känner ni också igen från JavaScript, misstänker jag, va? Det är alltså en textbeskrivning av ett objekt helt enkelt, det man använder den till. Så det där säger mig en massa saker, och sen så ser vi här på properties här att vi har get och set dessutom, va? Så här finns det en massa getter och setter, och det man använder den här height och width till här i properties, de kapslar alltså in fälten height och width. Bara för att jag vill ha kontroll på så att man inte kan sätta höjden och bredden till vilka värden som helst. Jag vill kapsla in mina fält här för att skydda dem. Jag vill inte att höjden ska kunna vara negativ. Till exempel, den får inte vara noll. Utan det måste vara ett värde som är större än noll. Det kan jag inte läsa utifrån klassdiagrammet, men väldigt, väldigt mycket kan jag läsa ut här av. Så det är viktigt att man förstår de här, och i övningsuppgifterna och för all del kanske även i examinationsuppgiften så kommer det att finnas den här typen av klassdiagram. Så är det som så att man klarar av att läsa de här och tolka dem, då har ni hunnit långt i övningsuppgifter och examinationsuppgifter. Ja. Står det med om en metod ska ha en specifik returtyp? Ja, det gör det. Om vi tittar på toString så ser du att det står toString och sen så står det parentes och sen kolon, så står det någonting efter det. Det som står efter kolonet, det är det som är returtypen. Det som är mellan parenteserna där såklart, det är ju en parameterlista, så toString har ingen parameterlista. Så, och vi ser att det inte finns några krumelurer här runt omkring de här symbolerna här annat än just för fälten, va? Så det betyder helt enkelt att de är publika. Sitter ett hängelås så är de private. Är det en stjärna så är det någonting som heter protected som vi kommer till om någon vecka eller två. De här klassdiagrammen, de kan vi läsa ut för en skräcklig massa av. Varför är det så viktigt att kunna förstå det här med klasser och objekt då? Ja, det är jätteviktigt sen när vi kommer till exempel om vi ska börja använda ett ramverk som är uppbyggt med en gäng klasser. Och det kommer vi att titta exempel på. Det är därför jag gärna vill köra lite ASP.NET MVC, så vi använder den delen av ramverket, av .NET-ramverket som man använder sig av när man vill skapa webbapplikationer. Och där är det bara massa klasser som ärver från ärver, och där finns det massa fält och det finns massa egenskaper, det finns massa konstruktorer, det finns en massa metoder, och då måste man ha kläm på det här, va? Det är inte som så att jag kommer förvänta mig att ni kommer att sitta och designa stora klassdiagram eller ja, system, massa klasser, massa inbördesrelationer och såna här grejer. Jag tror att det är så större utsträckning som så att ni kommer att jobba med färdiga ramverk. Och då måste ni ha förståelse för att kunna liksom ta till den här informationen. Va? Och ett sätt att läsa saker och tänka på det är att koda runt omkring det. Men innan vi börjar koda måste vi veta grunderna i alla fall. Va? Men skulle vi ta översätta det här klassdiagrammet då till kod, då kan man hamna i någonting i den här stilen. Public class rectangle. Okej, public framför class där uppe på rad 60, för att när jag kompilerar den här koden så blir det en assembly. Och då vill jag att min klass ska vara åtkomlig ifrån andra assembly, så då måste det stå public där.
Så det brukar jag skriva dit. Det nästa som finns är klassdeklarationen, för det här är en klassdeklaration. Det är fälten. Private, int och sen underscore height och underscore width. Va? Ordningen som man brukar lägga de här olika medlemmarna i spelar ingen som helst roll. Den här ordningen som jag har kört det här exemplet, det är det som ordningen som är standardinställt i ReSharper. Ofta ser man just att fälten läggs först, ibland därefter läggs egenskaperna och sen så kommer konstruktorn. Och där allra sist kommer metoderna. Hur ni gör, bryr jag mig inte om, alltså, men det kan vara i alla fall vara smart att inte blanda fält och metoder och konstruktorer, huller och buller, utan man grupperar dem här. I alla fall, va? Sen ordningen spelar ingen som helst roll. Vi har en publik konstruktor här, som ni ser står det bara public rectangle, det står inte public void, public int eller någonting sånt där. Utan det står bara public rectangle. Och vi kan identifiera direkt att det som finns på rad 11, det är konstruktorn här, eftersom den heter exakt samma sak som klassen. Därefter så kommer det på rad 18 någonting som heter autoimplementerad egenskap. Vi bara nöjer oss med att det finns någonting som heter så tills vidare i alla fall. Och sen så har vi två stycken egenskaper. Width och height, vi kan ju titta på width här. Där vi då ser att det finns det minsans en get och en set. Där getten returnerar fältet, det privata fältet underscore width, va? Och sen setten är den använder jag mig för att verkligen säkerställa att det värdet som vi tilldelar underscore width här, allra sist här på rad 29, verkligen är ett heltal som är större än 0. Och ingenting annat. Och är det som så att det är noll eller mindre, då kastas ett undantag som är argument out of range exception. Och sen så enligt rekommendationer från Microsoft så ska man skicka med vilken namnet på parametern som har orsakat att undantaget value då. Sen så har det kommit en nyhet i C-Sharp 6.0, nämligen name of. Så det den kommer att returnera name of value, det är strängen value. Varför man gör sådana där saker, det handlar om när man omstrukturerar sin kod och istället för att skriva dit strängen value här så kan jag skriva name och value då. Jag får väl visa något exempel på det, vad det lider misstänker jag. Men här har vi en traditionell egenskap som Johan nämnde på vad den heter, JavaScript som man redan har glömt. Ja. Så motsvarande konstruktion har vi här, va? Och allting här är gjort för att vi vill kapsla in våra fält och skydda datat som finns där, va? Vad override innebär det får vi väl återkomma till, men hur som helst så finns det en metod där som heter toString och nu har jag skrivit den här metoden eftersom den bara var en enda sats på en enda rad med hjälp av det här nya sättet att uttrycka det på som finns i C-Sharp 6. Alltså målet på något sätt är ju att ni från ett klassdiagram ska kunna skriva den här typen av kod då. Så att man förstår vad det innebär med public och string och toString och liksom override vad det lider också, vad det nu innebär då. Som jag brukar säga i samband med att jag benämnde det där i Kalmar, säger vi override. Men. Så, klassdeklaration i C-Sharp då. Det är hit vi vill komma så småningom, va? Sen så finns det en massa luriga saker på vägen också då, va? Och så kan man bara fundera på här nu då. Det här tar jag bara och vevar igenom lite snabbt här nu. För ni förstår skillnaden mellan klass och objekt. Det är jättesvårt i början här om man inte har kodat någonting innan överhuvudtaget. Men alltså vi använder ju klasser som en mall för att skapa objekt, va? Precis som husritningar, vi har en ritning kan skapa hur många hus som helst.
Okej, det finns vissa attribut som kan skilja sig mellan husen, att de har olika färg och sådär, men i grund och botten är de exakt samma sak, bara att de har lite olika värden kanske då. Och när man skapar ett objekt, okej, vi har ingenting i datorns minne, heapen i datorn, men sen så instansierar vi ett objekt. Och det är det som står till höger om tilldelningstecknet som instanserar och skapar ett objekt som heter house i det här fallet. Då. Och då instansieras det och lagras på heapen, alltså i datorns primärminne. Och sitter vi på en Windows-holk med maximalt minne, så okej, hur mycket heap har vi då? Ja, 3 gig sådär kanske. Om vi nu har 4 gig primärminnivå. Så det är rätt så mycket minne. Alla heltal och sådana här saker, flyttal och sånt där, de lagras ju på något som benämns stacken. Och då har vi, när vi kör konsolapplikationer i alla fall i C-Sharp, så ligger den på 1 megabyte. Så det här har alltså objekt som vi instansierar läggs på heapen. Vanliga värdetyper, int, double, bool, läggs på stacken. Okej, det var väldigt hastigt och lustigt just klasser och objekt. Okej, klasser och objekt är C-sharp då. Då går vi väl in på det här lite hastigt och lustigt också. Det är samma sak här, vi har återvänder till vår rektangel här, bredd och höjd och färg. Och vi har ju våra hus där också då, va? Okej. Klassen kan liknas med en ritning som beskriver hur ett objekt ser ut, va? Här skiljer det sig väldigt mycket gentemot JavaScript nämligen. För när ni instansierar ett objekt så är det bara datat som följer med objektet, inte koden. Så har ni skrivit 1 kilometer kod i er klassdeklaration och ni har bara ett enda fält, så är det bara fältet som skapas på heapen. Och är det ett fält då som är av typen int som tar 4 byte av datorns primärminne, okej, skapar ni ett objekt och går åt 4 byte i datorns primärminne. Koden ligger allokerad när applikationen startar. Och koden är gemensam för alla objekt. Så det är inte som så att så fort som vi instansierar ett objekt och vi har kod som finns inuti klassdeklarationen så följer koden med. Så är det inte i C-Sharp. Så det är bara bredden, höjden och färgen som sparas när vi instansierar objekt alltså. Koden finns redan undanlagrad en gång för alla. Så här ser vi ett exempel på stacken och heapen, och har vi då ett heltal av typen int som vi benämner om iInt som tilldelar 182, så okej, på stacken så skapas då heltalet 182 och sen så använder vi myInt för att referera till den här platsen på stacken då, som i princip är ett alias för en minnesadress, va? Objekt då, ja, som är av klasstyp, de hamnar på heapen då. Så har ingenting med stacken att göra överhuvudtaget, själva objekten i sig. Så de här som ligger på stacken, de kallar man värdetyp. Och de som finns på heapen, de kallar man referenstyp. För att jag ska kunna kommunicera med de här objekt som finns på heapen så krävs det en referens till dem. Därav namnet referenstyp då. Men okej, då vet vi i alla fall på något sätt att vi har lite objekt som skapas. Men vem är det som skapar objekten? Vem är ansvar för det egentligen? Okej, i delen av .NET-ramverket här nu då, är den här motorn som kör mycket av Microsoft-applikationer då. Okej, där finns det någonting som heter CLR då, eller Common Language Runtime. Och det är själva Common Language Runtime som går in och läser klassdeklarationen. Och så är det som så att någon gör en new rectangle då. Då går den in och tittar klassdeklarationen och så hittar han då bredden, höjden och färgen. Förstår att det där är 3 stycken heltal som är 32-bitars tal. Okej, det går åt 4 byte hur som helst för att allokera. Så 3 gånger 4 byte, 12 byte behöver den allokera
för att den ska kunna lagra information om ett objekt som är av typ en rektangel, va? Det där sköter CLR:en då. Men det, återigen, så är det bara attributen som allokeras, det är inte koden, alltså inte operationerna, utan bara attributen. Och då vet den tillräckligt mycket för att den ska kunna allokera det som behövs i minnesverk, 12 byte. Sen kanske det behövs lite mer än så, men vi struntar i det i alla fall, utan vi fokuserar bara på de här fälten eller attributen. Så det är CLR:en som går in och läser klassdeklarationen, ritningen, och då vet den exakt hur den ska instansiera det här objektet. Och hur man skapar en klass, okej, då använder vi ju nyckelordet klass. Class, class, och vad vi nu, vilket språk vi nu väljer. Och sen så därefter klassens namn. Man kan skriva public framför om det är som så att man skriver det på något sätt som att det behöver vara tillgängligt utanför assemblyn. Men i det här lilla exemplet så står det bara klass, rectangle, class, rectangle. Och så inom klammerparenteser så skriver man det som man benämner det här då, medlemmar. Medlemmar är fält, det är egenskaper, det är konstruktorer, det är metoder, det är delegat och event och vad det nu kan vara för någonting som ingår i en klass egentligen. Man klumpar ihop allt där bak, benämner det medlemmar eller members. Och ska vi då ta och titta på vår rektangel om vi ska implementera den här, då namn tar vi väl våra fält då, width, height och sen color, som ska de där vara av en viss typ. Konsol kallar det där ett heltal helt enkelt. Ingenting annat konstigt än så. Det fattar ni ju från när man anger färger i olika sammanhang, va? Med hexadecimala siffror, det är precis samma sak här. Bara här använder man istället en uppräkningsbar typ black, red och whatever. Men det blir ett heltal av det i slutändan. I alla fall. Okej, hur skapar man ett objekt då? Ja, det går åt faktiskt två saker. Vi måste dels ha själva objektet, så måste vi ha själva referensen till objektet. Så om vi tittar på class program och i metoden main där så står rectangle my rect. Där har vi vad det är för någon typ av referens. I och med att jag skriver så här på det här viset, rectangle my rect, så kommer my rect att bara kunna referera till rectangle-objekt. Plockar vi in en car-objekt, ett pen-objekt, ett person-objekt, där kan jag inte använda my rect till att referera till det, utan den kan bara referera till rectangle-objekt. Den här my rect, var sparas den någonstans? Jo, den läggs på stacken. Och det är i princip det den innehåller då, det är ett 32-bitars heltal, en adress till minnet någonstans. Det är alltså den där lilla gula pilen ni ser i figuren längst ner, eller om det är en orange eller vilken färg det nu blir när vi projicerar den här. Själva objektet i sig, den skapas på nästa sats där med myRect tilldelas new rectangle, och själva new rectangle där som instansierar, skapar objektet. Och då hamnar det på heapen. Och det vi får tillbaka från new rectangle, det är själva referensen i sig till objektet, och den tilldelas då till myRect. Är det som så att vi skulle ha tagit bort det där myRect tilldelas och bara skriva new rectangle? Okej, ett objekt hade skapats, men några millisekunder senare så hade det försvunnit igen. Eftersom det finns något som heter garbage collector här som tar bort alla objekt som saknar referenser. Så jag menar, är det som så att nivån från C++ eller till exempel där fungerar inte riktigt på det viset. I alla fall inte traditionell C++. Där måste man själv avallokera allting. Där måste man skriva ett ord som heter delete och så på referensen, för då tas objektet bort. Men det behöver vi inte göra här i C#. Utan här tar GC, garbage collector, hand om allting sånt åt oss. Så några minnesläckor lär vi ju inte få på grund av en sån sak i alla fall. Men det är alltid två saker som vi behöver. Det är själva referensen som ligger på stacken och så själva objektet i sig. Och via referensen skickar vi meddelande till objektet.
Vi ser klassdeklarationen här uppe till vänster. Där finns det ju bara fält. Trots det, när jag tar och skapar här nu, så står det New Rectangle där. Och då anropar jag med en konstruktor som inte har någon parametrar, va? Det är som man kallar en standardkonstruktor. Det finns ju inte den definierade klassen Rectangle. Har Mats gjort fel? Nej, det har jag faktiskt inte gjort. Eftersom det är som så att man skriver en klass och struntar i att skriva en konstruktor, så kommer det alltid att skapas en standardkonstruktor, en defaultkonstruktor. Så det är därför det är helt okej att skriva New Rectangle trots att det inte finns den koden. För i samband när vi kompilerar koden här då, så kommer det att skapas en konstruktor. Och det kan man faktiskt se när man går in och tittar i IL-koden. För standardkonstruktorn, den använder man till för att initiera objekten, alltså ger fälten de olika värdena som de ska ha. Och är det som så att det saknas en sådan, då får fälten sina standardvärden som de har beroende på sin typ. Och det är alltid värdet 0 eller 0. Och det innebär ju att width och height här kommer få värdet 0. Och sen så console color här kommer också få värdet 0, som betyder black, va? Så det är det som kommer allokeras då, om man nu skriver new rectangle. Då kommer det att skapas ett objekt som innehåller just de här värdena då. Det kanske inte alltid man vill skapa ett objekt som har standardvärdena för de olika fälten. Utan man kanske vill ha kontroll på vad de ska initieras till från början. Och då får vi ta och skriva min egna konstruktor. Och det är som sagt namnet på konstruktorn. Det måste vara namnet på samma namn som det är på klassen. Och där kan vi skicka med ett gäng argument i samband med att instansiera det här objektet. Och då benämner jag dem width och height och color här. Då ser ni kanske varför det kan vara smart att namnge dem underscore. Om man inte tycker det är roligt att skriva fyra tecken till i onödan, det vill säga this. Det här är lika gärna att kunna skriva this.width tilldelas width, va? Men okej då, man kan skriva på det här sättet. Det beror på lite vilken kodstandard man använder sig av. Och i samband med att instansiera objektet så måste jag då skicka med samtliga argument. I det här fallet så har vi en parameterlista med tre parametrar. Alltså måste jag skicka med tre argument av rätt typ när jag anropar och använder mig av konstruktorn för att initiera det här rektangelobjektet som skapas då. Och det här skiljer sig ingenting egentligen mot hur det fungerar beträffande konstruktorfunktioner, va? I JavaScript överhuvudtaget. Det enda skillnaden här, eller en av skillnaderna, eller en sak som man kan vara uppmärksam på här nu. Nu har jag inte skrivit någon standardkonstruktor här, va? Kommer det trots det automatiskt skapas en standardkonstruktor? Nej, det kommer det inte att göra. Så fort som jag skriver en konstruktor i en klass så kommer inte någon standardkonstruktor automatgenereras av kompilatorn. Okej, om ni inte visste saker och ting innan så vet ni en hel del nu. Om inte annat så har ni fått det bekräftat för att shit också, jag kommer fan ihåg en del, va? Det är kanske lite andra benämningar på saker och ting. Och det som framförallt kanske kan vara en skillnad och någonting som inte kanske diskuterades så mycket egentligen i JavaScript-kursen. Det var ju skyddandet av fält, alltså av data, inkapsling av datat och sådana här saker. Och det är det vi ska ta och titta på efter pausen. Så efter pausen så kör vi igång med att kika lite närmare på hur fungerar det ihop med fält och egenskaper egentligen. Och så ska vi se om vi inte hinner kasta lite tärningar också, vad det lider. Men det blir efter pausen, så vi kör en kvart så kör vi igång igen. Så ungefär kvart över kör vi igång. Ja, ska vi fortsätta med vårt C-sharpande med egenskaper. Och det här är en gammal
PowerPoint-presentation som jag ska köra, de som jag inte hann idag eftersom jag var tvungen att åka hem och inte ha horisontalläge här under några timmar mitt på dagen. Så jag hann inte porta den här från PowerPoint, men jag ska ta och göra det och lägga ut den. Så det är därför som det står lite konstiga saker som institutionen för datavetenskap, fysik och matematik. Så hette institutionen som jag jobbade på en gång i tiden när jag plockade fram den, om det nu var 2011 eller när det nu var. Men skitsamma att den är gammal, att det är en annan kurs, det är giltigt i den här kursen. Så därför så tar jag och vevar igenom den här lite kvickt då. För att titta lite på bakgrunden till egentligen det här med egenskaper och vad det är för någonting som är gött med det. Mm. Vi kör här lite problemorienterat. Vi utgår från ett problem så ska vi se hur vi kan göra åt det. Vi ska ta och skapa en klass som håller ordning på år, månad, dag, timme och minut. Okej, vi ska inte skapa hela klassen utan vi ska ta och plocka ut en av de här fälten tänkte jag och skriva kod för och se egentligen hur resonerar vi oss fram till det som kallas egenskaper då i C#. Men det som är värt att veta i alla fall, alltså fält nu när vi håller på i C#, de ska inte vara publika. Aldrig. De ska alltid vara privata. Och det där ställer ju till det såklart va. För jag menar, skulle vi ta och skapa den här klassen nu då? Jag tror jag kallar den Time. Nu ska vi se hur vi ska få ihop det här när vi bara kör på en enda skärm. Nu ska jag ta och skapa en ny klass då. Add class. Den får väl heta time på den väl heta då. Och sen så var det väl int year. Int month, så var det understreck före, kör jag med, så är det bäst att fortsätta med det. Int day, int hour, int minute. Okej, skapat en klass. Jag kan instansiera ett objekt av den här typen. Då kommer det att skapas då på heapen ett objekt som innehåller 1, 2, 3, 4, 5 heltalartypen int. Är 4 byte styck, så ett objekt 20 byte. De kommer ha värdet 0 för respektive fält. Va? Okej, vad är det för roligt sen vi kan göra med det här objektet då? Kan vi ändra på tiden på något sätt? Kan vi ändra på minuten? Kan vi ändra på året? Nej. Är det som så att jag inte skriver någonting framför typen här, inte i det här fallet genomgående, va? Så blir de här medlemmarna privata. Så är det i C#. Så skriver jag ingenting så blir det private. Det här är ett otydligt sätt att koda på. Så här ska vi inte göra det. Så är det meningen att det ska vara private, så kan vi väl uttrycka det klart och tydligt. Det är alltså ingen skillnad i att utesluta private eller inte, men alltså det är mycket, mycket tydligare till sådana som inte kan C# och förstår sådana här saker som att medlemmar som inte har någon accessmodifierare, som man kallar det här private, de blir privata på automatik. Kommer man från C++ till exempel och ser det här, då tror man att de här är publika. Om det inte står någon accessmodifierare, för där är de nämligen publika i C++. Så är det inte i C#. Så vi ska vara snälla mot alla. Så därför så skriver vi dit private. Men det här suger ju. Det här är ju inget bra. Instansierat på ett objekt som innehåller 5 stycken nollor. Men vi kan inte göra någonting med det. För de är ju privata. Och sen struntar vi att det finns något som heter reflection som gör att man kan komma åt privata medlemmar. Men det är en helt annan historia som vi inte ska bry oss om. Utan privata medlemmar kommer vi inte åt. Mm, ta i trä.
För det skickar ju en signal här nu då, liksom att det är inte meningen att vi ska kunna manipulera med våra fält, för det är det som benämns fält nu då. Så okej, vad kan vi göra då för att komma åt det här då? Alltså det är dödssynd på att göra de här publika. Det får man inte göra. Så okej, jag vill manipulera minutes, hour i färdetecken att skriva. För jag ska koda det här exemplet sen. Fortsätta här tänkte jag. Så om det är som så att jag vill manipulera med fältet hour, hur skulle jag kunna göra en sån sak? Okej, vi får ett förslag på konstruktor. Okej, då är det samma med att när jag skapar objektet så kan jag ge den ett annat värde än noll då. Okej, efter att objektet är skapat så vill jag fortfarande kunna förändra på det då. Kan jag använda en konstruktor för att manipulera med ett befintligt objekt? Nej, det kan jag inte, utan den används bara i samband med att jag skapar objektet. Så det är som så att jag har skapat mitt objekt och vill manipulera med dess fält. Vad har vi då för några alternativ? Förlåt? En metod. Ja, precis. Så då kan vi väl ta och göra en publik metod. Det har jag inte provat, den här borde funka. Metoden returnerar ett värde, va? Jag behöver inte skriva return när jag skriver på det här viset med den här operatorn. Lambda-operatorn. Ghost 2 här för att den brukar benämnas, ser man i viss litteratur i alla fall. Men här returnerar jag i alla fall, det här är en get hour, en get-metod. Okej, ska vi ha en set då? Och de här är väl lämpligt att de här är publika då. Det som man kallar här när jag har skrivit min get och min set, det är vad man benämnt, man kapslar in hour, fältet hour. Men nu är inte det här sån jäkla bra inkapsling, för vilka är rimliga värden på hour? Om vi befinner oss i Sverige. 0, 1, 2, 3, 4, 5 och så vidare upp till 23, va? Men det finns ju ingenting som hindrar här att jag kan sätta timmen till precis vad som helst. Då. Jag kan sätta hour till 42. 3.583.389. Jag vill ju bara att det ska vara möjligt att sätta det till ett värde 0 till och med 23. Nu finns det ingen datatyp som innehåller om talområdet 0 till och med 23. Va? Så därför kan jag inte välja en annan datatyp än en int här, va? Utan då måste jag ju på så fall gå in i min set-metod här och skriva lite kod som undersöker, aha, är value här, parametern value, har det ett rimligt värde eller inte? Aha, det har inget rimligt värde, då kastar vi ett undantag. Annars är det okej att spara undan det här, va? Då har vi kapslat in och skyddat vårt fält så att inte det kan tilldelas vilket värde som helst. Och det är det som är uppgiften då för set hour att verifiera och kontrollera det här, va? Så vi får väl komplettera den här lite grann. Om value är mindre än 0 eller om value är större än 23. Hour var det, ja, 23. Då ska vi kasta ett nytt undantag. Nej, inte det. Argument auto name of. Nej, vänta, jag hade väl lite hjälp där. Hade jag inte det? Name of value.
Ja, just det. Så. Nu är det som så att jag gör refactoring, alltså jag strukturerar om den här koden och jag byter namn på value till new hour eller någonting sånt där, då kommer det stå new hour här. Okej. Okay? Då kommer det här att slå igenom de här ändringarna. Skulle jag ha gjort det på det här viset? Det är inte så jäkla bra, va? För då om jag omstrukturerar min kod här och byter namn på min parameter från value till new hour, då hänger inte strängen med. Då kommer det fortfarande stå value där. Så det är därför som man använder sig av name of, som är en nyhet i C# 6.0. Så det är som så att ni läser äldre kod så ska ni inte bli förvånade över att det kanske står en sträng här istället för name of, va? Jaja. Men nu är det skyddat. Nu kan jag inte sätta min timme till ett värde som inte är inom det tillåtna intervallet, va? Det är därför som jag har mitt fält privat. För annars hade jag kunnat, om det hade varit publikt, hade jag kunnat tilldela vilket värde som helst som ett heltal och typen int kan ha, va? Nu kapslar vi in det här. Det kan man ju omstrukturera det här på automatik också, välja encapsulate field och sådana här historier också, men det kommer vi väl till, va? För det här är en rätt så vanlig grej som man vill göra, nämligen att som sagt, fält ska alla vara publika. De ska alltid vara privata, det är en tumregel, sen kan man göra vissa avsteg ifrån det, men det struntar vi kör på tumregeln här. Och då kapslar vi in det på det här viset. Men vad har det här med egenskaper att göra? Nada. För så här skriver vi inte C#. Efter att kompilatorn har gjort sitt, då är det en annan sak. Då ser det ut på det här viset. Fast då kommer den att, namnen på de här kommer vara get hour. Och set hour på det här viset istället. Så kommer de att heta IL-koden. Men det här är så vanligt att man vill skriva så, därför så finns det en annan syntax för det här då, som gör att det blir lite enklare för oss att göra saker och ting. Så den alternativa sättet att skriva det här på, om vi då tar minnet istället, det är att vi skriver en egenskap då. Property på engelska. Och property i C#, det refererar just till getters och setters och ingenting annat. Ni ska inte förväxla det med begreppet property som finns i JavaScripten, som är, ja, innebörden är annorlunda, va? Den ska vara publik. Den måste vara av samma typ som fältet som vi kapslar in, inte vill säga, va? Och är namnet underscore minute, så namnger man egenskapen minnet, inget underscore med stort M. Så är standarden, konventionen i C#. Man kan namnge den precis hur som helst, men följ standarden och gör som 11 av 10 C#-programmerare gör. Sådär. Och det vi ska skriva här nu då, det är för att vi ska efterlikna de här get hour och set hour, så tar vi och skriver en get och en set här i get och set block. Så get return underscore minute. Vad dyker value uppifrån nu då? Är det en automatisk variabel som på automatik skapas? Som är av typen int. Som innehåller det värdet som vi tilldelar den här egenskapen. Så det är den variabel som finns på automatik. Precis på samma sätt som this finns på automatik, va?
och referera till ett objekt. Så okej, okay, ja, value, det är en automatisk variabel som skapas tillsammans med att vi har ett setblock i en egenskap. Så där har ni en egenskap i dess minsta form. Och det här sättet att skriva egenskap som jag visar det här nu, det har funnits med sedan första versionen av C-sharp. 1.0. Men det här var ju lika korkat som set hour var tidigare, det vill säga ja, här skyddar vi inte på något sätt annat än via datatypen, så nu kan minnet få ett värde från plus 2 miljarder lite drygt till minus 2 miljarder. Men det vill vi inte ha på det viset, så orkar jag väl inte skriva den där historien igen, så en liten cut and paste programmering då. Det är en källa till buggar, men det struntar vi nu. Där har vi en egenskap som kapslar in fältet minute och ser till så att det är garanterat här nu är bara värden i det slutna intervallet mellan 0 och 59 som vi kan ge minute. Refactor, encapsulate field, to auto property, I read och write, public där, okej. Okay. Next. Så har vi koden där, va? Check if parameters out of range. Ja, det finns massa verktyg som gör att man slipper skriva så mycket kod egentligen. Alltså det jag vill komma fram till i alla fall. Alltså det viktigaste som ni ska tänka på, jag menar, när ni håller på i JavaScript och kodar, va, så ja, det var så bökigt det här med att skriva massa kod i konstruktorfunktioner för vi fick med det på varje objekt. Va? Så därför så är vi struntar av våra liksom, egenskaper som privata. Det blir bara massa jobb och i onödan. Massa kod som följer med alla mina 1 miljon objekt som jag instanserar i varje förfrågan. Ja, whatever. Så behöver vi inte tänka här. Eftersom när vi instanserar ett objekt av typen time så är det bara fälten som så att säga, tar plats i minnet för varje objekt. Va? Inte koden som vi skriver. Utan det är bara fälten year, month, day, hour och minute. Det finns väl lite andra aspekter på det här med att använda sig av egenskaper förutom att man kapslar in datat och kan skydda det. Om man nu jämför med att använda en get och set-metod. Jag undrar om vi inte har det på. Så där börjar vi med början till en klass, men den är meningslöst eftersom fälten är privata. Va? Och istället kan vi jobba med get och set-metoder. Va? Och det var ju, kunde vi ge ju den här vilket timme, vilket värde som helst. Så det var väl inte så smart, så istället så la vi till NIF-sats inuti set hour. Sen så har jag gjort fel här en gång i tiden. 2011. Jag hade inte läst på det här tillräckligt noga som visste att man skulle kasta new hour här också. Vid argument out of range exception. Ja, ja, ja. Men principen i alla fall att vi kan verifiera och kontrollera här nu värdena som vi ska tilldela fälten. Det är vi ute efter. Och skulle inte våra fält vara privata då är det meningslöst att ha den här checken, va? Då kan man ju snacka med fälten direkt ifrån en instanserat objekt. Så det var ju något bättre, men varför är det inte bra med get och set-metoder då? Ja, en liten illustration då.
Vi kan instansera ett nytt time-objekt här då som myTime refererar till. Sen så ska vi ta öka antalet timmar med 3. Då måste jag fråga först objektet här som myTime refererar till. Jaha, hur många timmar har du? Okej, get hour. Spara undan det i hour, sen öka hours värde med 3 och sen så sätta set hour. Sätta det nya värdet, va? Det är så jag måste göra det. Det finns inget annat sätt att göra det på. Ja, man kan ju förkorta det här såklart, men get hour och set hour måste vara inblandat på något sätt i alla fall. Men hade det nu varit som så att vårt fält hade varit publikt, då hade jag kunnat skriva mytime.underscorehour plus och lika med 3 med en gång, va? Jätteenkelt, eller hur? Mycket, mycket mer intuitivt. Tycker jag att det är i alla fall. Och det är därför som vi har egenskaper. För jag menar, det är som så att vi implementerar egenskaperna, så kan vi faktiskt använda oss i det här fallet av egenskapen hour på exakt samma sätt som underscore hour. Under huven sen så är det ju den här get- och set-metoderna som anropas i alla fall. Men när jag skriver koden så behöver jag inte tänka på det. Och det där gör ju att det blir väldigt mycket enklare då. För då kan jag skriva som det allra längst ner lite dolt, va? MyTime.hour plus är lika med 3. Fix och färdigt. Den anropar en get och sen så set automatiskt åt oss. Va? Vi behöver inte se det. Syntaxmässigt alltså, så blir det enklare att läsa och förstå den här koden. Vi har bara tittat på hour här. Det finns konstruktor och toString och massa andra grejer för att den här ska bli någorlunda komplett, den här klassen. Men det får tjäna som en liten demonstration runt omkring egenskaper och fördelarna med egenskaper i alla fall, va? Så det viktigaste är att kapsla in fält med egenskaper, va? Det här är någonting som är nytt egentligen. Alltså ett förhållningssätt som är väldigt annorlunda gentemot det JavaScript, där man för enkelheten skulle göra allting public. Och är det som så att man vill göra någonting private och göra det enkelt där då, så gör man någonting som man ibland i JavaScript benämner att det ska vara semi-privat. Det vill säga man namnger sin egenskap i JavaScript med underscore för att tala om för användare av objekt som man instansierat. Aha, den här är privat, rör inte den. Men det finns liksom ingenting i JavaScript-environmenten som skyddar det här. Det gör det ju i C-sharp däremot. Så skriver jag private så är den privat, om man inte vet vad reflection är. Och validera data kan vi också göra då. Och sen så förstå nyttan av egenskaper jämfört med att använda rena åtkomst- och modifiera metoder. Alltså get- och set-metoder. Det är väl det som ni har väl fått någon form av inblick i. Ja. Då struntar vi i den. Och det ska jag ge mig på nu då. Det är att vi ska kasta tärningar i tanken. Som får illustrera ytterligare saker och ting i språket. Ska inte göra reklam för en gångs skull när jag kör den här grejen. Men det var för några år sedan som det var ett företag som sysslar med vadslagning som skulle göra lite reklam för sig. Så ja, vad gör man? Jo, man hyr en helikopter, gör 2 gigantiska tärningar och så åker man till Island och så släpper man de där tärningarna på en glaciär och sen så gör man en reklamfilm av det hela och sen i slutet på reklamfilmen så undrar man vad blev resultatet och så fick man satsa. Det blev Snake Eyes kan ju säga då, som resultatet där, 2 stycken ettor. Men den snutten får ni själv plocka fram på YouTube om ni är nyfikna på det. För jag menar, det måste ju finnas ett enklare sätt alltså. Då kan man ju istället gå som att välja gå en utbildning i Kalmar eller på distans här och läsa webbprogrammerare och läsa en C-sharp-kurs och läsa hur man skriver den här skiten, va? Lägga 2 år på det. Men då behöver man inte lägga ut kulor på en helikopter i alla fall och 2 gigantiska tärningar. Så vi ska väl titta lite närmare på egentligen hur går man tillväga för att lösa det här triviala problemet. Eller är det trivialt? Finns det massa saker som man inte kanske tänker på när man bearbetar det här?
Det här exemplet har för mig an la ut i helgen som jag ska köra nu, och det heter Die Hard. Jag vet inte om den finns på en länk till eller inte, men att den finns på ett DV024 på GitHub i alla fall. För ni vet väl vad tärning heter på engelska, va? Det heter inte dice, nej. Det heter die. Dice, det är plurtal det. Det är när det är flera tärningar det. Så vi ska hålla på med att slumpa tal. Typen som man jobbar med då, det är någonting som heter random. Och med hjälp av det då så kan vi generera då pseudoslumptal. Så jag får väl ta och lägga dit ett nytt projekt här. Till det befintliga solution då. Den får väl heta Die Hard då, så slipper jag hitta på något nytt namn där som är krystat. Det räcker väl så. Sen ska jag väl sätta det som startup project så att det exekveras och ingenting annat. Jag kan alltså ha flera projekt i en och samma solution. Okej. Var random är likande med new random. Så. Oftast när jag namnger mina referenser här, i det här fallet det så står var random, alltså random där, så brukar jag använda samma namn som typen är av. Om det inte är väldigt långa namn på det. Varför det då? Jo, för då vet jag direkt när jag jobbar med min referens vad det här är för någonting egentligen. Va? Istället för att jag använder något kryptiskt namn, Kalle, Pelle, Olle eller whatever. Alltså så, eller jag skriver inte bara ett R där eller någonting sånt där. Sen kan man ju alltid träta om jag nu ska skriva random istället för var här eller inte. När i samband med att jag kompilerar koden som kommer var att ersättas med random. För då upptäcker jag nämligen kompilatorn vad det är för någonting som står till höger om tilldelningstecknet. Och sen så, aha, random här, eller var ska ersättas med random bestäms det då. Men nu gör jag så här i alla fall, va? Men ni ska inte tro att random kan referera till vilket objekt som helst. Alltså, den kan bara referera till random-objekt. Trots att det står var där. Det är fortfarande ett starkt typat språk det här. Okej, då kör vi det här programmet och så frågar vi mamma eller pappa, lillebror eller någon sån här. Vad gör det här programmet? Kan hon svara på det då? Kan man dra några slutsatser av det här? Ja, kom ut en sexa. Ja, det var ju kul. Nu kom ut en trea. Nu kom ut en sexa igen. En etta, ja, jättekul där. Det kommer ut ett, tre och sexor i det här programmet, va? Lite slumpmässigt sådär. Och inte blir vi gladare av om vi plockar upp och läser koden heller, va? Det finns ingenting i den här koden egentligen som talar om att det har att göra med tärningskast. Att det som vi gör på rad 15, det är att vi kastar tärningen. Eller hur? Om vi nu tar och tittar lite på random här. Ja, det är ett schysst namn, slumpmässigt, va? Och next, okej, nästa slumpmässiga tal då. Så tänk om vi skulle kunna göra som så att vi skapar en typ då, en klass som ska härma en tärning. Och då först man kan börja fundera på då, om man vill göra en sån sak. Vad är det för någonting som kännetecknar en tärning då? Den har ju vissa attribut, va? Den har vissa operationer. Man kan skaka tärningen, man kan kasta tärningen och vad det nu är för någonting, va?
och de olika attributen, det är väl kanske som beskriver hur ser tärningen ut egentligen och vad har den för något värde, face value på engelska, va? Nu skriver vi bara här en vanlig konsolapplikation, så därför kan vi ju tillåta oss att strippa ner kännetecknen, va? Så vi kan väl nöja oss med att den ska ha ett värde, alltså ett resultat av ett tärningskast, ett face value, och att man ska kunna kasta tärningen, va? Så då måste vi ta och skapa en klass. Och en klass där vi stoppar in något värde här på något sätt så vi kan få ut det. Så ska vi se vad det här blir. En tärning då, så die då. Och sen så kan vi göra något klassiskt misstag då, public int face value. Ska det stå. Sen om man kastar eller rullar tärningen, det vet inte fasen, men vi, idag kastar vi den. Så jag ska skapa en metod här som heter jag får returnera värdet som den har också. Public int throw. Och sen så var det väl koden som vi hade här, va? I stort. Nu kan det ju vara smart här att vi inte håller på med massa console write line här i, va? I throw. Och presentera, ha presentationskod här. Vi ska dela upp det här. Ponera här nu att nu skriver vi en fantastisk DAI-klass här nu som fungerar bra i ett konsolapplikation. Jag vill använda samma klass när jag gör en webbapplikation. Console write line är en webbapplikation. Nej, jag tror inte det, va? Där ska vi pumpa ut HTML, så därför ska vi separera presentationskod ifrån ja, den här typen av kod, affärslogik mer eller mindre, va? Kasta en tärning. Return face value. Så där. Nu skriver jag det lite kort här. 14 minuter kvar. Så vi tilldelar fältet underscore face value, det värdet som random next 1,7 ger oss. Det är ingen som har frågat om sjuan. Nej. Vi ska ju slumptalsvärden mellan 1 och 6. Det blir slumpheltal mellan 1 till 7. Eller rätt sagt från och med 1 till 7. Inte till och med. Utan det är exklusive 7 då, så det blir 1, 2, 3, 4, 5 eller 6. Inte 7, men här har skrivits en 6 där istället för en 7. Då har jag bara fått slumptal mellan 1 och 5. Sådär, va. Det, nu blir det lite skillnad. Nu har jag paketerat den här, va. Koden i en DAI-klass. Jag kan instansiera ett objekt. Det finns ingen konstruktor, men det automatgenereras en sådan. Och sen så kan vi kasta tärningen, va? Så då skulle jag ju kunna ta och instansiera ett objekt här nu då. Var die new die. Och sen så kan jag använda referensen för att anropa med en publika metod, va? Throw. Jag bryr mig inte om den returnerar ett heltal, men jag behöver ju inte ta hand om det heltalet om jag inte vill. Och det vill jag inte i det här fallet. Det är helt okej att göra det. Och sen då så... Jag har blivit av med lite... Jag måste ha råkat göra något klantigt här i min installation. Mina fina kortkommandon har gått upp i rök. Och sen så kan jag hämta ut fältet, vad som är publikt. Det är ju ingen bra att ha det publikt, men skitsamma. Det här blir ju inte roligare för mamma, pappa, lillebror eller lillasyster eller vem det nu var som skulle titta på det här. Men går vi in och läser källkoden och någorlunda slängda i engelska, då fattar vi direkt av fasen också. Ja, vi har en tärning som vi kastar och plockar ut ett värde från, va? Den här koden säger så väldigt mycket mer än det som finns på raderna 14, 15 och 17. Vi har kapslat in ett gäng kännetecken på något sätt, va? Ett gäng operationer.
i en klass och med en gång så blir det lätt att förstå vad koden gör, va? Trots att jag inte har skrivit en enda rad med kommentarer. Finns det vissa brister i det här såklart, alltså. Som att underscore face väljer publikt. Det är ju inte så bra här. Liksom. Det är ju viktigt att face value inte är något annat värde än 1, 2, 3, 4, 5 eller 6. Va? Som det är nu så kan ju sätta face value till precis vad som helst. Men som tur är så har vi varit vakna under hela föreläsningen. Så därför så vet vi vad vi ska göra. Vi ska kapsla in det här. Va? Så vi ska ta och kapsla in den här. Då, så nu orkar inte jag skriva en massa kod här. Så next. Så. Får jag inte fram någon hammare här för? Okej. Om value är mindre än 1. Eller om value är större än 6 så är det inget giltigt värde, va? Och nu har vi en publik egenskap som kapslar in det här publika fältet. Och då finns det inget skäl för den här att vara publik längre. Gör vi den till privat istället. Och i och med att vi gör den där till privat så kommer ju saker och ting inte fungera här ute längre. Men eftersom Visual Studio är alldeles för slukt så har de varit här inne och ändrat min fält här från underscore face value till egenskapens face value med stort F. Jag behöver inte göra någonting. Ja, ibland gör den lite för mycket kan jag ju tycka, va? Det är bättre att man får göra lite misstag. Men. Nu är det ju så som det är. Nu kan jag inte påverka face value på något annat sätt än att ge den värde mellan 1, 2, 3, 4, 5 eller 6. Va? Sen kan man verkligen ifrågasätta att ska jag verkligen kunna påverka utkomsten av en tärningskast på annat sätt än att kasta tärningen? Alltså, så som jag har gjort det här nu, för jag kan ju sätta att face value är lika med 6 om det är nu fördelaktigt att göra det i ett spel till exempel. Då vill man ju göra det såklart. Det finns ingenting som hindrar att jag gör det, eller hur? Alltså med andra ord så kan jag ta och skriva die.faceValue är lika med 6. Och det där går ju jättebra, va? Men det är ju inte så bra att man kan göra det. Och som tur är då så kan vi väl se till att göra set-metoden till privat, men get-metoden till publik. Nu innebär det här att nu kan jag bara internt i klassen använda mig av set-metoden som är kopplad till egenskapen face value. Så när jag ska ge den här ett värde här nu då, så går jag via egenskapen i flow så att det verkligen blir en koll på att det är ett värde mellan 1 och 6, va, i det slutna intervallet. Medan jag utifrån inte kan göra det här. Bla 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 bla. The set accessor is inaccessible. Betyder helt enkelt att okej, den är private. Eller protected som ni inte vet vad det är för någonting än. Men den är definitivt inte public. Det är därför vi får det här felmeddelandet. Men det går ju jättebra att läsa ut värdet, va? Då går ju set. Eller förlåt mig, då går ju get-blocket, va? Och det är ju publikt. Så jag kan läsa ett värde men jag kan inte skriva till det. Jag har gjort min egenskap till read-only. Jag kan bara läsa ut värden från. Om jag nu inte är internt inuti i klassen. Okej. Är vi hemma här nu då? Är allting säkert och bra eller?
Nej. Tyvärr inte. Fortfarande är det så att face value faktiskt får ett ogiltigt värde här. Har vi någon konstruktor? Nej, det har vi inte, va? Okej, när vi instanserar ett objekt då går ju default-konstruktorn och default-konstruktorn säkerställer så att medlemmarna i klassen får sina default-värden. Och underscore face value som egenskapen face value kapslar in kommer ju med andra ord att få sitt standardvärde som är 0. Och 0 det är ju inte liksom i det giltiga intervallet 1, 2, 3, 4, 5 eller 6. Så, jag får ta och skapa en konstruktor här då. Och det enklaste sättet att säkerställa att det här inte har värdet 0 är väl att anropa ifrån konstruktorn metoden throw. Så vi kastar ställningen i samband med att vi skapar den, va. Och kommer de få ett slumptal mellan 1, 2 eller mellan 1 och 6, va? Färdigt. Det här går ju jättebra ju. Det är för bra för att vara sant. Och när någonting är för bra för att vara sant, då är det så. Vi skapar en tärning och så kastar vi den 10 000 gånger. Då ska vi få lite olika resultat, va? Ja. Ett gäng ettor. Ett gäng. Den växlar från en femma till en etta. Och ut med ett gäng femmor. Och innan femmorna så var det en tvåa. Ett x antal. Visst, det skulle ju kunna vara möjligt att det blir exakt så här när vi kastar en tärning. 10 000 gånger. Jag menar, nej, vadå? Allvarligt. Det kan bli det här resultatet likväl som ett mer blandat resultat. Alltså vi får väl hålla på ett tag innan vi får fram den här sekvensen. Så därför kan vi bli lite misstänksamma att det här är minsann inte slumpen som har styrt det här. Och det är det inte heller när vi har datorer inblandade och slumptal. Om man inte tittar på bruset ute i rymden för att generera slumptal eller vad det är för någonting man kan ha som en källa. Utan så fort som vi jobbar med random här i C-sharp så genereras det någonting som benämns pseudoslumptal. Och det är helt enkelt någon mer eller mindre komplex matematisk formel som beräknar ett slumptal utifrån start utifrån ett annat tal. Och vilket tal startar den då? Ja, den börjar med det talet som finns som är datorns klocka. Så tidpunkten utgår den ifrån. Och sen utifrån den tidpunkten så räknar de fram nästa slumptal. Och sen fortsätter den på det viset helt enkelt. Och då kan jag bli lite misstänksam här då. Ett gäng tvåor som blir några femmor, va? Vi anropar throw. Så när vi har den sista tvåan här. Så när vi instanserar ett random objekt. Så tittar de på klockan och upptäcker att klockan är si eller så. Snart tre. Och sen skapar de ett slumptal utifrån det. Och när vi kör random 1 och 7 där så får vi ut en tvåa. Och sen så går det så jäkla fort så att ja, klockan hinner inte ticka fram tillräckligt långt där så det blir kanske samma tid till och med, va? Som den använder sig av. Så då räknar ut en tvåan igen. Och sen tvåa igen och sen tvåa igen. Men sen så hinner, eftersom vi gör 10 000 upprepningar här så hinner klockan kanske gå någon millisekund eller mikrosekund eller vad det nu kan vara för någonting, va? Så därför så stegar den fram ytterligare och då blir den femma. Pseudoslumptal utgår ifrån någonting och det är det som är problemet här. Så hur löser vi det här problemet då?
kan man inte sida den igen? Fattar ni vad han säger? Jag fattar. Nej, det kan man inte. Ja. Eller jag, det kan man göra, men det är ingen bra lösning. Och, alltså, planterat slumptalsfrö kan vi uttrycka det på ren svenska. Random seed number, slumptalsfrö som man utgår ifrån och startar sekvensen. Va? I och med att klockan inte hinner ticka någonting så blir det samma slumptalsfrö och därför får samma slumptal hela tiden. Och då säger man då, kan man inte sida den istället då? På svengelska. Ja, vi hittar riktigt där än. Vi kompletterar den här med en medlem. En privat som är av typen random. Nu kan jag inte skriva var här. Nu måste jag skriva typen, va? Random. Så. I samband med instansierat objekt när vi samband med skapas tärningen så planterar vi slumptalsfröet. Och då? Varje gång man anropar throw här nu då så skapas det inget nytt random objekt utan det är bara next som anropas. Så okej, okay, första gången som vi gör det här då utgår den från datorns tid, tiden i datorn va? Räknar den fram ett nytt värde och nästa slumptal som ska genereras då tittar den på det gamla värdet och så räknar den ut nästa och nästa och nästa och nästa. Så vi får en sekvens här nu då. Och är det som så att vi alltid vill ha en viss exakt för sekvens så kan jag då plantera ett slumptalsfrö, 42 till exempel. Då blir det alltid exakt samma sekvens med slumptal. Spelar ingen roll när jag kör den här koden så kommer det alltid vara exakt samma sekvens med slumptal. Men är det så att jag inte skickar med någon argument här i konstruktorn då går den in och tittar på tiden i datorn. Och när vi exekverar koden då ser ni här, nu blir det lite variation va? Problemet löst. Men vi har ju andra problem, såklart. Jag menar, det fungerar jättebra för en tärning. Då ska jag ut de båda tärningarnas värden va? Med tabtecken mellan backslash tab. Tjena mittbena, kom igen nu och få fram två tärningar som vi kastar vid samma tillfälle och upprepas exakt på samma sätt 10 000 gånger. Jag kan hålla på ett tag. Mm. Och hur löser man det här problemet då? Nu ska jag inte koda upp det för det tar för lång tid att göra. Utan det var det första problemet där va. Felet identifierat och åtgärdat då med man skapar random objektet i konstruktorn va. Och sen ett litet men, exakt samma sekvens va? När vi har två tärningar. Om jag hade haft fem tärningar så hade det också blivit samma sekvens, troligtvis i alla fall. Det vill säga beroende på om det hade varit som så att klockan hade tickat fram under tiden som de här fem objekten hade skapats. Hade den inte gjort det fått fem exakt samma sekvenser med 10 000 tal. Så det som jag hittills har kodat upp det botar inte det här problemet. Så då måste vi se till så att vi tar och sidar sidan.
Det vill säga att jag har ett random objekt till som är gemensamt för alla objekt. Och då måste jag se till att göra den statisk. För är det någon så är en medlem statisk i en klass, så är det gemensam ett fält, alltså ett statiskt fält gemensamt för alla objekt som är instansierade för den här. Så det är det här som är lösningen på det här problemet med att vi får två exakt likadana sekvenser. Och det här får väl på något sätt visa på ett antal olika konstruktioner som vi har i en C-sharp-klass. Och och det är det som vi hittar i Die Hard-exemplet, va? Nu finns det inga kommentarer här riktigt. Jättebra gjort det här, va? Men här hittar vi konstanter, vi hittar någonting som heter static read only. Vi hittar egenskaper som inkapslar in fälten och vi skyddar det så vi inte kan ge dem vilka värden som helst. Vi har en statisk konstruktor, vi har en instanskonstruktor, en defaultkonstruktor, vi har någonting som en metod också. Så det här lilla tärningsexemplet som vi utgick ifrån kan vi ta och skapa en klass som visar på många av konstruktionerna som finns i C-sharp. Ta gärna en titt på det här exemplet. Som sagt så brister det vissa kommentarer här, i alla fall i källkoden. Men det är ett föreläsningsexempel, det är ingen övningsuppgift eller någonting sånt där. Så. Sliter med hälsan. Nu ska jag hem och försöka bota min hälsa lite bättre än vad den är för tillfället. Men vi fortsätter såklart nästa vecka. Johan hade en fråga. Nej, jag har bara en kommentar här. Så att, nu kanske du nämnde det. Men alltså, nu ska man inte gå och kalla liksom C-sharp för ett skitspråk här, för att den här jäkla slumpgeneratorn i C-sharp verkar inte vara någonting att ha. Utan det här är ett allmänt problem inom, alltså så fort vi har med vanliga datorer att göra, så det går inte att slumpa. Det finns inga äkta slumptal. Det är därför det finns de som skriver sådana här saker som ligger och tittar på det kosmiska bruset. För det är slumpmässigt, tror man. Och plocka in världen från därifrån istället, va? Annars är det alltså pseudoslumptal. Och nu är det som så, jag är ingen dataingenjör utan jag är maskiningenjör från början egentligen. Jag har hållit på med massa produktionssimulering och sådana här grejer. Därför är pseudoslumptal skitbra nämligen. För när man simulerar verksamheter, industrier eller vad det nu är för någonting, då är man jätteintresserad av vad det är för några förändringar som händer om jag lägger till en maskin eller inför en störning eller vad det nu kan vara för någonting. Då vill man ha exakt samma sekvens med slumptal när man gör sina 10 000 körningar. Så pseudoslumptal är skitbra i vissa aspekter. Men det var en parentes. Tack för idag.